Och nu ska vi ta de där vita pillerna igen. Ja, men det är dags. Vi ska prata om EU-toppmötet som hölls förra torsdagen. Och det är ju sällan speciellt kul att rapportera från de där EU-toppmötena. Ja, nej, det är väldigt... Alltså sen Helmut Kohl försvann och han slutade äta smör när han blev stressad, så finns det inte mycket kul kvar. Ja, nej, men för att det här EU-toppmötet var speciellt. För det händer så mycket runt omkring EU nu. Det är klart man pratade om Ukraina, man pratade lite sånt här, men... Just när det gäller invandringen, gränsskydd och alla de här sakerna, så titta bara på vad som har hänt sen de här skojarna träffades senast. Mm. Du har alltså då Donald Tusk, som då är en premiärminister, president, ni får förlåta mig, premiärminister tror jag, i Polen. Mm. Som då, han var ju det här liberala alternativet, det vänsteralternativet, ja, så framställdes han. Och när deras sida då vann valet, så jublas ju bland svenska socialdemokrater och så vidare. Han var ju inne och röjde runt i tv-huset och kastade ut de gamla, så han gjorde ju vissa liberal auktoritära insatser, det får vi säga. Ja, och han har ju då han har till viss del gjort det, men också tagit upp med EU att han vill liksom avskaffa asylrätten längs med framförallt gränsen mot Vitryssland och Ryssland. Eftersom att Ryssland använder ju invandrare som biologiska vapen som man skickar. Vänta nu, David. Jag tycker du ska vara försiktig och använda ordet vapen och människor. De här människorna... Alltså... Det är Donald Tusk som säger att de är vapen. Nej. Jo. De används som vapen i en irreguljär krigsföring. Hade någon sagt det för några år sedan? Alltså, så här, kommer de över Medelhavet, då är de berikning och resurser. Ja. Kommer de över den rysk-polska gränsen, då är de vapen. Det kan vara exakt samma personer. Oftast är de ju från samma ursprungsländer. Just det. Det är inte ryska invandrare där handlar om i första hand. Om de kommer från via Turkiet så kan det vara lite beroende på hur vi... Ja, beroende på om Jimmy Åkesson har varit där och delat flygblad eller inte. Det här säger ju väldigt mycket. Alltså just det här sättet som då Donald Tusk tar upp det på. För att helt plötsligt så... Vilket du tar upp i en artikel på din hemsida, daneriksson.com. Om det här, att nu är en sån som van der Leyen också liksom ställt sig in i det här ledet. Och, det här sker ju efter att just Donald Tusk och andra liksom... Och jag vet inte om det är liksom en omvändelse. Det här är ju inte det enda som händer. Det är det en sak som händer. Ja. Det är ju då att Donald Tusk eller Tusk eller vad han heter, han upphäver asylrätten och han vill då lägga in vad han kallar för tillfällig territoriell suspension av rätten till asyl. Precis. Den möjligheten då. Och det är en sak som händer. Sen har du då i Nederländerna som ju vill lämna den här helt nya migrationspakten. Ja, det var inte långlivat. Under den här nya då Geert Wilders regeringen. Sen har du Tyskland som ju inför gränskontroller. Man måste säga bara snabbt med Tyskland då, är att de har haft ett antal terrordåd och liknande, och stort problem med knivmord och knivvåld från framförallt invandrare och andra nationers invandrare. Och AFD växer väldigt starkt, och då måste man visa att man tar det här på allvar, så då börjar man införa gränskontroller. Och det här är då landet där man nyligen sa vid Schaffendass som man skulle ha öppna gränser och så vidare. Samtidigt som Kristdemokraterna i Tyskland då pratar om återvandring och hur stor ska återvandringen vara och så vidare. Så allt det här har hänt på några månader, även om det liksom har bubblat under lång tid. Och sen träffas de här EU-topparna som nyligen kom överens om en migrationspakt som skulle liksom ha tvångsinvandring. Tvångsfördelning av invandrare, så det var ju bara i stort sett Ungern som var emot det. Sen skulle de kunna köpa sig fria, och då tyckte de det var okej. Men och nu träffas de och fattar liksom beslut eller liksom lägger grunden för en helt annan syn på migrationen. Nu börjar man diskutera att på allvar upprätta stora asylcenter utanför unionen, att skicka förstärkt bevakning till EUs yttre gränser, och alla de här sakerna som var omöjliga, sa man tidigare. Men så kan man inte göra, det bryter mot förordningar och regler, och det är massa
Och nu så träffas man och säger man, men nu så ska vi göra det. Och ändå så, och det är nu det blir, det är nu det blir lite invecklat. För att först och främst så dumt att man gjorde det här från början. Ja. Det fanns de som för 15 år sedan varnade. Vi var redan 2014 så pratade vi om de här sakerna och försökte varna alla de här ledarna. De lyssnade inte på det örat. Sen gick det som det gick. Och under den här perioden som då man svartmålade och i princip kriminaliserade, i alla fall i tanken då, allt motstånd mot massinvandring, mångkultur och folkutbyte, så skapade man då en värld, ett Europa där aktivister sattes in på myndighetspositioner, du har migrationsverk och liknande, och nu då säger man, som du säger, det här är intressant, innovativa lösningar, du säger att vi ska förlägga mottagande till andra länder. Meloni i Italien gör det. Hon påbörjar detta, förvisso Albanien som är ett land i Europa, men i alla fall hon gör det. Får på fingrarna utav domstolen som säger så här kan vi inte göra för det här är inte bra. Domstolen har det läckt dokument ifrån där domarna förklarar att de måste sätta åt henne för att hon tycker fel. Mm. Så här kan vi inte ha det. För de är antifa. De är antifa. De är politiskt tillsatta. Det var de som tillsattes under tiden som Donald Tusk och van der Lygen och hela gänget var sådana som ville ha det här. Då liksom fylldes myndigheter och annat på med de här människorna. Och nu säger Tusk och grabbarna och tjejerna så här, men så här kan vi inte ha det. Men de har ju fyllt på med människor så att de kommer ju inte kunna ändra på det. Mm. Kanske i Polen där det ändå finns liksom så. Men i van der Lygens Tyskland eller andra, det kommer inte gå att ändra. Så det är nerlusat med sinnessjuka människor som sitter i myndighetspositioner från liksom Övertorneå eller någonting till ner till Gibraltar. Så sitter det sinnessjuka, oftast kvinnor, som är helt liksom marinerade i den här godhetsdogmen och bestämmer som Meloni. Hon gör sina försök. Då säger nej, nej, nej. Mm. Och så andra så här galningar. Liksom. Nej, och det är också den här tiden som har gått då sedan 2015-2016 när det ändå blev någon typ av konsensus att vi behöver reglerad invandring eftersom att systemen höll på att gå sönder. Precis. Och sen så har vi då i Sverige då paradigmskiftet 2022, ny regering som fortsätter dela ut 100,000 medborgarskap om året. För det gör är att visst, jag förstår att det kan ta en tid. Det kan ta tid att få på plats nya system och nya lagar och nya regler. Det kan ta några år om man ska följa dem liksom så som det fungerar idag. Ja. Men om man inte under den här tiden har infört ett tillfälligt invandrarstopp, ett medborgarskapsmoratorium och så vidare. För att liksom, vi måste utreda de här frågorna nu. För det man gör är att man fyller på med ännu fler, miljontals, ännu fler människor in i Europa. Som då, när de här ledarna inser det, ska då tvångsåtervandras. Vilket ju fler som har kommit hit, desto svårare kommer det bli och desto mer människolidande kommer det innebära. Det finns liksom ingenting positivt med att de har fortsatt att ha den här öppna spelen faktiskt. Nej. Så och nu sitter de här och tar, men nu för intressant, jag tycker en formulering som jag såg i det officiella dokumentet som de publicerade efteråt från Europeiska rådet, då skriver de då att de betonar vikten av att säkerställa en effektiv kontroll av unionens yttre gränser genom alla tillgängliga medel. Ja, precis. Jag har de aldrig skrivit förut. Jag var tvungen att dubbelkolla och titta tidigare när man pratade om migrationen för 3-4 möten sen. Och yttre gränser och sådär. Aldrig den formuleringen. Det är en skarp formulering i deras värld. Det är det. Och problemet är att vad innebär då den? Vad innebär den, Dan Eriksson? Innebär den att man sparkar chefen för Frontex som visade sig vara en sån här aktivist sen tidigare? Eller betyder det att man är beredd att dra till det stora artilleriet? Eller betyder det just nu att Donald Tusk är beredd att använda samma repressiva åtgärder som man hade mot public service i Polen mot de som vill ha flyktingar för att sen i nästa skede återigen bli en liberal diktatur? För det är det här jag är rädd för. När de säger alla tillgängliga medel så är det repression som står på agendan. Mm. Det är möjligt att de tar järnhälen, den liberala järnhälen, och trycker till på människosmugglare. Det är möjligt att Ndrangheta och att maffian och
olika sådana här människosmugglarorganisationer kommer få det svårt. Det är möjligt att man fortsätter med de här förbuden mot alla möjliga föreningar. I Tyskland så är det förbjudet med MC-klubbar och liknande. Det är möjligt att man liksom breddar det här till alla sorts kriminella typer som är en del av liksom hela den här verksamheten. Och vi applåderar allihopa för att vi tänker vad skönt, nu slipper vi människohandel, vi slipper liksom båtarna över Medelhavet, det börjar liksom, det börjar bli sådär på gränserna bättre. Men sen då? Vart tar repressionen vägen när den liberala demokratin är klar med det? Och det är ju därför som jag i min bok Sista chansen svenskar som kom här igår, jag går att förbeställa igår på friasvenska.se, sätter upp en lista på vad som måste finnas med hos ett politiskt parti eller ett alternativ om vi ska kunna ta dem på allvar. Mm. För det duger inte att säga som de här gör och bara säga att det ska med alla tillgängliga medel, utan då måste de kunna säga att ja, men det är internerat, det är deporterat, det är repatrierat, det är i den mån det blir kvar några assimilera. Det finns en massa boxar att checka för att du och jag ska känna att de här har vår röst. Ja. Och än så länge så är det bara mer repression. Mm. Jo, och de är ju alltid på ett sätt då reaktiva. Ja. Alltså de reagerar bara på saker som, alltså, som redan har skett. Och de presenterar alltid bara lösningar som är i bästa fall 10 år för sena. Ofta är de 20, 30, 40 år för sena. Ja. Och så har man liksom fortsatt med den här vansinniga politiken under tiden. Mm. För medan man då har genomgått den här metamorfosen politiskt. Men samtidigt, om vi då ser till att den här är väl halvfull. Ja. Då är det ju så att det här är tonen på EU-toppmötet. Precis. Är ju betydligt mer positivt än när tonen var vi bygger broar, inte murar och så vidare. Ja. Det här är ju... det här är ett steg i rätt riktning och det ska vi också ta med oss. Vi måste, vi nationalister, invandringskritiker etc. Vi måste bli bättre på att också fira de små segrarna. Absolut. För de kommer hela tiden på vägen. Ibland så är det, vi har ju liksom ett större mål, en vision och så vidare. Och det är lätt att fastna i den. Och att, liksom, men, vi är inte exakt där så då tänker jag vara bitter. Precis. Men det håller ju inte heller utan... Nej. Det är en stor omsvängning som just nu sker i västerländsk politik och väldigt mycket kan hända här under resten av 20-talet som kan göra 30-talet riktigt spännande. Så är det. I din rapport från utopmötet på danielsson.com som sagt så finns det en mening som jag vill lyfta fram lite extra och som ni bör tänka på där hemma. Ni som har sett de senaste 20 åren eller ni som bara har sett de senaste 10-5 åren. Du skriver, detta visar hur snabbt de politiska vindarna kan vända när verkligheten tränger sig på. Och det är viktigt att ta med sig. Precis som vi såg hur polisen i Polen innan och efter Lag och rättvisa kom till makten. Alltså ena året så var det den här demonstrationen, frihetsmarschen. Och polisen var väldigt hård. Våldsam skulle jag säga, sadistisk nästan på sina håll mot de som demonstrerade. Alltså nationalisterna fick stryk kort sagt. För att nästa år, efter att Lag och rättvisa tog makten, så var polisen fullständigt passiv. Ja, istället så spöade de på motdemonstranterna. Ja, precis, de spöade på motdemonstranterna. Det visar hur snabbt det svänger. Mm. Men nu har ju inte Lag och rättvisa makten längre. Nej. Och nu är ju marschen här om några veckor. Ja. Nu är den förbjuden. Nu är den förbjuden. Ja. Så svänger det. Det håller på att överklagas och sådär, så det kommer säkert bli någonting ändå. Vi ska marschera. Vi ska dit i alla fall. Så att, du måste inte marschera. Den ska inte sjunga. Nej, strunta i tyska. Det är inte i Polen, inte det optimala. Nej, men det är verkligen värt att ta med sig att Donald Tusk är ett svin. Absolut, alltså det är bara så. Han är en av de här människorna. Ja, men alltså, de kommer ju göra allt för att klamra sig kvar vid makten. Ja. Alltså Magdalena Andersson hade ju varit beredd att liksom åter liksom, att vet, ja, men nu ska förintelsen ske med full kraft. Ja, ja. Om det hade gjort att sossarna kunde behålla makten. Ja, visst. Alltså, man måste, de är skrupelfria, ja. De här människorna.
Och väldigt få av dem i ledande positioner är ideologiskt drivna. Jaja. Det finns människor bakom som är ideologiskt drivna på ett helt annat sätt. Så är det. Och det finns olika falanger inom de här partierna som trycker på för att få igenom sin ideologiska syn. Det finns lobbygrupper, det finns liksom kapitalstarka intressen, det finns alla de här sakerna som trycker på för en viss politik. Men politikerna, speciellt de här ledande roller och speciellt i maktpartierna, de är maktspelare. Ja, men det är de. Och det är därför också det blir problematiskt, för att i slutändan så handlar det för politikerna från höger till så kallad, eller från vänster till så kallad höger, om bara självbevarelsedrift. Och när du applicerar självbevarelsedriften på en större kontext som politiska organisationer och myndigheter och staten, så glömmer man rätt snabbt varför man finns och varför man finns som stat. Och efter värre blir det också, som jag menar, i och med att vi inte har några verkliga skillnader mellan höger och så kallade, vänster och så kallade höger i Sverige idag. Det är samma skrot och korn. De gör samma saker i princip. Och för de ligger på samma, de har samma grund som de står på. Mm.